I uppgift 25 så har jag en ekbjälke som finns i figuren som har måtten 10 cm, 25 cm och 2 meter. Den sticker upp 3 meter ovanför vattenytan och jag ska först beräkna bjälkens tyngd. Och bjälkens tyngd, det är detsamma som tyngden av det undanträngda vattnet. Så jag tar och räknar ut hur stor volym vatten trängs undan. Så volymen vatten som trängs undan V är lika med 0,25. Sen så stack ju den här träplankan upp 3 cm. Alltså så måste 7 cm här vara under vattenytan. Så jag får 0,07 multiplicerat med 2,0. Det är viktigt att jag har samma enhet på alla de här tre längderna när jag ska räkna ut volymen. Annars blir det konstigt. Och den här volymen blir 0,035 kubikmeter. Sen har jag densiteten på vatten. Är lika med 1000 kilogram per meter 3. Och jag har samband för densitet, massa genom volym. Det vill säga massan är lika med densitet multiplicerat med volym. Så jag räknar ut massan på det vatten som trängs undan. Det var detsamma som 1000 multiplicerat med 0,035. Det vill säga 35 kilogram. Och tyngden på det här vattnet som trängs undan då. Det är då detsamma som m multiplicerat med lilla g. Det vill säga 35 multiplicerat med 9,82. Lika med 343,7 newton. Avrundar till två värdesiffror. 340 newton. Så tyngden av det undanträngda vattnet är 340 newton. Och lika stor tyngd måste bjälken ha. Den måste också ha tyngden 340 newton. Så tyngden lika stor som tyngden på vattnet. Det vill säga 340 newton. Eller om man vill så kan man skriva 0,34 kilonewton. Då är man lite mer noggrann med antalet värdesiffror. Här ser man direkt att det är två stycken. Här så kan man misstänka att det är två eller tre. Sen i B-uppgiften så skulle jag beräkna hur stor densitet har träet i bjälken. Så att då räknar jag ut hur stor volym träet har. Det är då 0,10 gånger 0,25 gånger 2,0. Och det här blir 0,050 meter 3. Och massan trä. Massan som träet har, det måste ju vara lika stor som den måste vara lika stor som massan på det undanträngda vattnet. Eftersom att tyngden på bjälken är lika stor som tyngden på vattnet, då måste massan på bjälken vara lika stor som massan på vattnet. Så därför måste vi ha 35 kilogram. Sedan har vi det att densitet är lika med massa genom volym. Så 35 dividerat med 0,050 lika med. Och vi får då 700. Och så har jag enheten kilogram här. Och jag har enheten meter 3. Så därför så får jag densiteten till 700 kilogram per kubikmeter.